Här har vi en kille som inte mår så bra. Stackarn. Vi är på väg ut i stugan och det står på GPSen att vi har 43 minuter kvar, vilket betyder att vi har bara kört i 20 minuter. Men Rasmus blir ju så åksjuk så han sitter och flämtar och han sitter och hulkar och han hyperventilerar så mycket så att jag tänker att när som helst, alltså, han får panikångest och han stressar mig så mycket så det är nästan så jag får panikångest, för att nu vet man, det gör så ont i hjärtat när ens lilla älskling, när man ser att han mår dåligt och jag kan inte göra någonting. Han får ju åksjuka tabletter, han får till och med såna åksjuka tabletter som är receptbelagda som han får utskrivna utav veterinären, men trots det så tycker han att det är så jobbigt och så känns det som att jag är dum som utsätter honom för det här. Men å andra sidan så vet jag ju att vi behöver bara ta oss igenom en timmes bilresa, sen kommer det vara så värt det, för att han älskar att vara ute på landet. Ja, men så nu sitter vi här i alla fall i bilen på en parkeringsplats och har suttit här i en kvart ungefär, så han har fått lugna ner sig lite grann. Och nu är min plan att vi ska åka 20 minuter och sen så ska vi ta en liten promenad på 15 minuter och sen så åker vi 20 minuter och sen är vi förhoppningsvis framme. Och då, alltså det kommer dit en kille till vår stuga som ska fälla ett träd för att jag ska kunna bygga min eldstad. Det här kommer bli så kul. Och vår terrass är färdig så jag ska få se den för första gången. Men alltså jag längtar så mycket. Men en grej jag inte längtar efter är att jag har så mycket jobb att göra idag, insåg jag. Kommer ni ihåg att jag sa igår kväll att jag skulle gå upp tidigt idag för att jobba undan en massa? Och det gjorde jag. Alltså jag gick upp tidigt, jobbat. Jag har nästan gett mig själv magkatarr nu igen, tror jag. För att det var så mycket att göra. Jag blev så stressad. Men han är liksom inte ens kvar med, klart med hälften. Jag fattar inte hur det blev så här. Nej men gud, nu stressar jag upp mig själv igen. Åh, ser ni, nu blir han stressad igen direkt. Det går bra. Okej. Bra. Okej, vi ses snart. Åh, herrejävlar! Kolla vår terrass! Jävlar! Oh my god, vad stor! Kolla Rasmus! Wow, kolla trappan, vad fin! Gossis! Kan du köra fram mer? Så ja, visst. Kan komma hit? Vad såg du? Det var Anders! Oh my god, titta terrassen! Jävlar, vad fin den är. Oh my god, nej, jag vill gråta. Titta, spabadet är där. Nej men gud, oj, nej vad fin. Oj, hjälp. Trappan är så fin. Men den är asnäst, har du sett nya trappan? Nej, den har jag inte sett. Titta, det blev precis en sån trappa som vi vill ha. Så att man kan gå upp både från den sidan och från den sidan. Och så lägger vi då grusstigen sådär. Alltså den är så jävla så. Jag vågar inte ens ha på mig skorna när jag går upp. Jag måste ta av mig dem. Och kolla vad stor. Och nu håller ett företag som heter T och D Sanchez träd och trädgård på att såga ner ett utav träden. Det är så coolt. Det är där som jag har tänkt att jag ska ha den här stora eldstaden. Alltså jag ska lägga grus i en cirkel. Oh my god! Vad mycket frukt vi har nu. Och skafferiet är helt fullproppat. Kylskåpet också. Och frysen. Vi har så mycket mat med oss. Och det här är ju typ den bästa känslan. När det finns så här mycket olika att välja mellan, tycker jag. Stackars killarna som hjälper mig nu här med trädet. För att det slog om och började verkligen spöregna ute. Men nu är de klara. Anders står ute och pratar med dem. För att vi tycker att de är så duktiga. Så Anders står och frågar nu ifall de skulle kunna tänka sig att komma tillbaka någon annan dag och såga ner ett annat träd. Nu har jag tagit på mig en smoothie bowl och känner mig redo för att ta tag i min packning. Jag har med mig massa prylar här och sen så behöver jag sätta mig ner och jobba, tror jag. Dels har jag faktiskt fixat lite träningsutrustning. En sån här boll som väger 9 kilo och sen en yogamatta och ett hopprep. Och så har jag sedan tidigare såna här gummiband som man sätter mellan knäna eller ja, man kan ju träna hur man vill med dem. De har jag tänkt att jag ska ha här i stugan så att jag kan träna lite grann. Sen har jag köpt en ny lampa nu, eller ny och ny. Vi hade ju en sån här lampa, men sen gick den sönder och nu har jag köpt, ja, en ny. Den blev. Kolla!
Har du det där på Anders lösa? Okej, vad har vi mer för skojigt? Jo, här har jag köpt ett litet matcha latte kit. Så. Ja, en glödlampa som ska sitta här i. Nej! Vad fan? Den är ju trasig. Nej, men nu går inte någonting bra för mig. Som tur är har jag köpt en till. Men den här är inte lika fin. Den andra var ju så stor. Vi får se. Så. Så. Lite osäker på den där lampan. Jag ska vara ärlig. Men nu hänger den där. Bra. Vad har vi mer? Oh, kolla. Här. Jag hittade en fågelholk. Ser ni vad fin den är? Vit med svart tak. Precis som vårt lilla hus. Så den här måste vi sätta upp sen på något sätt. Kolla vad fint den matchar med lilla hundkojan då. Wow. Sen tog jag också med mig den här kartongen som är fylld utav någonting som jag tror heter Refarm. Ja, Refarm. Jag gjorde ju nämligen ett sånt här tarmflora-bakterietest och det visade sig att jag saknar helt en bakterie som jag, gud, det är enklare att jag bara lägger in typ här vad det var för någonting som jag saknade, och om jag lider av IBS-liknande besvär, vilket jag gör, så skulle jag testa och dricka en sån här varje dag i en månad för att se ifall det, för att testa ifall det funkar eller inte. Så det har jag tänkt att jag ska göra. Den har jag tagit med mig. Och det sista som jag packat med mig hemifrån är det här. Det här är en likadan matta som vi har här nere. För att den här har jag tänkt att jag ska lägga här i vårt lilla loft. Men allt det här ska ut i boden när boden blir klar, vilket den förhoppningsvis blir kanske nästa vecka. Så jag har tagit med mig lite flyttkartonger som jag kan stoppa in det här i så länge. Och sen kan jag göra i ordning ett kontor här. Redigera. Det är så mysigt. Jag får liksom sitta i fred så det är inga djur som stör mig. Det är inga pojkvänner som stör mig. Jag bara liksom kan jobba helt ostört. Och jag satt ganska skönt också. Det här är Rasmus och Ronjas lilla kudde som de egentligen ska ha ute på terrassen. Som jag har lagt en liten filt över. Och så satt jag här. Och den här lådan, den hade jag där nere som jag hade ved i. Och ni ser, jag har lampor här uppe. Har jag en liten dimmer här, förstår ni? Kan göra en, ja, coolt. Och så har jag min lilla fläkt här, för att i början, alltså det var så varmt här uppe. Som att all värme stiger ju, så jag antar att, vad är det jag antar egentligen? Vi hade ju tankar när vi flyttade in här om att vi kanske skulle göra det här loftet till ett övernattningsloft. Alltså ifall vi får gäster så skulle man kunna ha en liten säng här och sånt där. Men alltså, om vi ska vara ärliga. Jag och Anders har ändå inga kompisar som kommer vilja komma hit och sova. Och inte vår familj heller. Så att det är mycket bättre faktiskt att jag får ha ett kontor här uppe. Eller så kan ju Anders sätta sig här uppe. Alltså gud! Nu är det kanske inte så mysigt. Men föreställ er hur gosigt det kommer bli här. Man kan göra det jättemysigt kanske med så här ljusslingor. Och ligga här och kolla på film. Ni vet, jag gillar ju inredningsstilen Japandi. Det är ju det som har varit mitt ledord här när vi har inrett vår lilla stuga, att det är lite japanskt möter skandinavisk minimalism. Man skulle kunna göra det väldigt japandi här uppe med såna här futonmadrasser, tror jag att det kallas. Har ni hört talas om det? Futon, jag lägger in bild på det också. Futonmadrass, futonfotölj, futonsäng. Något sånt som jag kanske har tänkt mig ihoprullade. Tänk er två stycken såna. Det här tåls verkligen att fundera på. Och jag behöver er hjälp. För att jag har redan lagt ganska mycket tid på att sitta på Pinterest och leta efter snygga, eller inte snygga, men typ så här mysiga loft och sånt. Men det här är i alla fall en bra början, känner jag. Med mattan då. Det är det enda egentligen. Det är ju så här också. Att jag behöver idag filma ett samarbete till Instagram. Och det är ett samarbete med Anamma. Där jag ska göra en maträtt.
jag ska göra en, det är någon slags bollar, bullar. Alltså inte köttbullar, utan det är någon slags vegobullar med koriander. Den här trappan är så läskig för övrigt, jag måste visa er. Ser ni? Trappstegen är ju smala, men dessutom blir de smala så. Och sen så är den bred där och smal så. Så det är så läskigt ifall man börjar råka gå ner med fel fot. Så att man sätter den foten på där det är som smalast. Och så smalast här. Och den är jättebrant trappan också. Och den är ganska hög. Hur högt är du, Anders, från golvet ner upp hit till det översta trappsteget, tror du? Oj, 2,5 meter. 2,5 meter. Eller är det högre? 3? Ja, jag tänkte säga 5. Men det kanske... där i mitt, på mitt lilla loft. Lägga en filt i eller en liten kudde eller någonting där. Jag sprang precis ut på terrassen för att lämna lite kartonger och jag kände bara, herre vilken terrass vi har. Förlåt att jag svär, men hörni, kolla! Ser ni den här trappan? Hur fin den är jämfört med hur vår gamla trappa. Jag hade inte förväntat mig det här. Den är smalare här uppe men blir bredare ner. Och sen är staketet. Hur fint det är med så här kryssstaket. Och hur stor den är. Och att det är plank så här fram. Alltså det här hade inte jag förväntat mig. Jag trodde inte de skulle komma så här långt. Och ser ni hur mycket Rasmus älskar den här. Njuter. Åh, den är så stor. Den är så stor och det är då den här granen som vi frågade killarna idag ifall de kan komma tillbaka och hugga ner. Och de skulle återkomma med en offert, så förhoppningsvis så kan de komma snart, alltså redan i veckan, och få bort den där så att man får ännu mer kvällssol här. Förstår ni alla möbler som vi kommer kunna få plats med här, och vi kommer kunna bada där, och trädet är borta här borta. Det är så fint att här går planken så. Och så möts hörnen på det här sättet. Ni förstår, så här hade ju aldrig jag kunnat göra. Att det är sån där vinkel i hörnet. Och det här kryssen, ser ni hur fina de är? Alla detaljer. Trappen, staketet. Alltså. Och den är så himla stadig. Anders sa det att så här stadig är det liksom inte huset. För att går man in i huset så buktar golvet och det är lite snett och vint. Nej, det här är liksom... Och imorgon... Så tänker jag att vi lyfter av locket och spanar in spabadet. Det är inget vatten i, men det ska vara installerat. Så förhoppningsvis kan vi ta vårt första dopp imorgon. Gillar du terrassen? Mysigt. Åh, älsklingen. Här stod trädet. Här har vi den lilla stubben. Ah, men gud, det är jättevarmt. Nej, skojar, det var inte varmt. Min plan är att jag... ska, det här är väl typ mittpunkten. Och så tänker en radie på 2 meter. Alltså 2 meter åt det hållet, 2 meter. Det ska bli en cirkel som jag ska gräva ut kanske. Låt säga att jag gräver bort 5 centimeter. Ner i marken bara. En rund cirkel. Och sen har jag kantlist som jag ska sätta runt om. Och sen ska jag lägga på sån här markduk som ska förhindra ogräs. Och sen ska jag på med grus. Och sen så ska jag ställa den där eldfatet som jag har köpt i mitten. Och sen ska jag ha 2 stycken stolar. Och så ska jag tända eld där i mitten. Och så ska jag och Anders sitta och titta på elden. Och ha den här utsikten. Wow! Och tänker bara, alltså det är mysigt på sommaren. Tänker på vintern då. Sitta där och grilla en liten vegokorv. Nej men alltså lägg av! Ja, ni är bjudna ifall ni vill. Alltså jag förstår ifall ni blir avis. För jag blir typ avis på mig själv. Men sen är jag också en eremit som älskar liksom att vara ensam. Det här kanske är mardrömmen för vissa. Herregud, ska du sitta där själv ute i skogen med en korv på en pinne? Stankars människa. Jag tycker att det ska bli jättehärligt i alla fall. Alltså, terrassen! Wow, wow, wow. Och så tänker, bort med den stora granen. Ni vet hur det är. Mycket vill ha mer, så att säga. Herregud, aldrig nöjd. Jo då, jag är jättenöjd. Jag tänkte bara uppdatera om att än en gång så har min mage förstört mitt liv igen. Jag skulle... Ja, du väljer upp mig lite när... Ja, jag vill se hur den... Jag gillar inte när den förstör ditt liv. Vad har hänt här nu då?
aldrig på någon var glad. Hörrni, som ni ser, det är dagen efter nu. För att min mage igår, det blev bara värre och värre och värre. Och alltså, jag tänkte så här, jag kan inte röra mig. För vi gick till slut och la oss i sängen. Och jag bara tänkte så här, antingen så bajsar jag i sängen nu. Eller så kräks jag i sängen. Jag vill inte. Och jag ligger och liksom bara svettas på hela kroppen. Nej men alltså, det var så hemskt. Så jag avslutade inte vloggen. För jag bara, nej, alltså jag mår så jävla pissigt. Jag kommer spy, det går inte. Så jag säger hej då nu istället. Nu är det morgonen här efter. Jag ska precis påbörja dagens vlogg istället. Men jag tänkte såklart svara på en dagens fråga. Och jag fick en här som är från Helena Normark. Som, alltså jag tyckte den här var intressant. Jag har aldrig fått den här frågan förut. Om du själv får välja, uttalar du ditt namn Lindgren eller Lindgren? Alltså, var lägger du betoningen? Kanske underlig fråga, men var nyfiken. Och vet ni, jag har alltid, hela mitt liv, jag och mina föräldrar och i skolan och sådär, har man alltid sagt Lindgren. Alltså, med betoning på gren. Men sen när jag började med YouTube så har jag märkt att folk säger Lindgren. Therese Lindgren. Therese Lindgren. Jag har alltid sagt Lindgren, men jag gillar Lindgren mer faktiskt. Alltså, jag blev glad när jag hörde att någon sa Lindgren. Undrar om de har kvar här enkäten. För att YouTube ska ta bort den här funktionen. Ni vet, ibland så lägger jag in en liten, vänta, hur blir det nu? Den blir... Här. Ja. Upp i det här hörnet så kan man ju lägga in så att det blir, kommer upp ett litet i. Och sen så får man svara på frågor så här. Hur betonar ni? Ja, den där funktionen ska ju YouTube ta bort. Jag fick ett mail om det här för ett par dagar sedan. Att den ska de tydligen ta bort, så man kan inte lägga in sådana där frågor. Jättetrist. Men om det fortfarande finns kvar så ska jag fråga er här. Ifall ni säger Lindgren. Eller Lindgren. Therese Lindgren. Lindgren. Therese Lindgren. Skitsamma. Hörrni, vi ses igen imorgon. Tack snälla för att ni kollade idag. Puss, puss, puss.